det har blivit dags att ta upp panelen om EU och om det är fråga om överstatlighet eller självbestämmande. Och ja, inom panelen EU siktar vi på att belysa de europeiska bilaterala alliansernas långa tradition av att samarbeta med och knyta sig an till både stater och civilsamhällets organisationer till en samlad centralstyrd organisation. Och för att föra det här samtalet så vill vi välkomna upp på scen. Ni kan börja gå upp allihopa med Johan Lindblad till att börja med, som är före detta politisk råd, eller du är politisk råd, eller före detta arbetat inom politiska eller in Nordiska rådet och Nordiska ministerrådet. Ja, ni kan gå upp allihopa. Ja. Och så har vi Andreas Feimark där. Nu kommer lite fel ordning, som är teknologidoktor och politiker inom Alternativ för Sverige. Och sen så har vi Stefan Torssell som är sjökapten, författare och debattör, eller hur? Ja. Mm. Och sist men inte minst Göran Adamsson som är docent i sociologi. Hej! Hej, hej! Och ja, en varm applåd. Det här är nog typ kanske den mest välmeriterade panelen vi har haft hittills, så det känns fantastiskt. Men Det här mässan heter Svenska Bok- och Mediemässan, men förut hette den Alternativa Bok- och Mediemässan för att du var just med alternativmedier. Och jag skulle vilja rikta frågan till dig, Andreas, som är för Alternativ för Sverige. Hur tycker du att alternativmedia har hanterat den här frågan om EU och hur det funkar? Jag tycker väl egentligen att alternativmedia är den enda medien som faktiskt har tagit upp EU-frågan på riktigt. Mm. De andra medierna, de brukar ju oftast hoppa in när förslagen redan är på bordet och ska genomföras i Sverige då. Okej. Okay. Det vore intressant, du står med Kalmar Unionens flagga på kavajslaget, men vad anser du om alternativmediala rapporteringen kring EU och deras liksom politiska verksamhet? Jag får hålla med om det som sades här, att alternativmedia är väl egentligen de enda som belyser EU-kritiskt, EU-organisationerna och besluts- och processen och allting där. Vanliga, efter det att Miljöpartiet och Vänstern och sådär svängde EU-frågan, så finns det liksom inga kritiska röster i det normala partisammanhangen, och därför har ju liksom riksmedia eller vanliga media inte intresserat sig för att belysa EU tillräckligt kritiskt, kanske man ska säga. Ifrågasätta det i grunden. Just det. Men om vi vänder på frågan, finns det något vi hade kunnat göra bättre? Johan, du kan ju börja svara. I att belysa EU-frågorna? Ja. Alltså problemet med EU-frågorna är att de har så otroligt långa löptider. Och det är ganska mycket materia att tränga in i. Och det är inte speciellt tillgängligt språk heller. Så att det är ju väldigt otacksamt. Jag vet ju att vanliga media har ju lite svårt också att hantera EU-frågor. Därför att man är för sen på bollen. När det är dags att fatta beslut i Europaparlament till exempel, då kanske man skriver en liten blänkare, men då är det alldeles för sent. Då kan man inte påverka processen längre. Och det är klart, alternativmedia har ju inte samma resurs att göra det här grävande journalistikarbetet. Men man har ju viljan att göra det. Så att man måste ju avsätta resurser till det. För det är liksom, man brukar ju säga att 80% av all lagstiftning som vi har i Sverige stammar från någon typ av EU-reglering. Det är ju merparten av allting som beslutas i princip, som inte är liksom dagispolitik på kommunal nivå. Just det. Så att det är ju ogenomträngligt, och det kräver ganska mycket resurser i så fall. Göran Adamsson, vad säger du? Ja, alltså jag håller med föregående talare. Jag tycker den debatten vi ser i Sverige från mainstream media, eller snarare frånvaro av debatt, tycker jag illustrerar den här generella problematiken i Sverige, nämligen att det som man inte tycker är trevligt sopar man under mattan. Och man tror därmed att folk slutar tänka på det, folk slutar reflektera över det, och folk slutar framförallt vara kritiska över det. Och det kan också handla om migration, det kan handla om vaccination, det kan handla om allting som mainstream media, DN och så vidare, inte pratar om. Va? Och jag tycker det är ett perfekt exempel, för att om man verkligen vill att EU ska, det här är en av de stora frågorna som vi kan diskutera, om man verkligen vill att EU ska förankras bland, inte bara bland eliterna i de olika länderna utan också bland folket, så måste man ju föra en öppen och framförallt en självkritisk diskussion. Va? Det är ju själva essensen i en demokrati. Va? Men tyvärr ser jag inte bara i Sverige utan i de flesta länder inom EU att man lägger locket på, man låter bli att prata om det, så tror man att det blir bra så, helt enkelt. Och under ytan här så menar jag, så kan man ju då finna en ganska arrogant inställning till gemene man och till,
den generella befolkningen, från eliten. Och det här är ju ett av dem, menar jag, alltså, om man ser det lite på distans, en av de verkligt stora problemen inom Europa idag, att vi har ett politiskt mittfält som håller på att, på engelska finns det en bra fras, man säger att the floor is caving in, va? Golvet under liberalerna och det politiska mittfältet rasar, och vi ser en politisk polarisering, och sättet då som de politiska eliterna hanterar EU-frågan tycker jag är en perfekt illustration av den här från Åben-attityden, som jag tycker är farlig. Den är inte bara obehaglig eller arrogant och kontraproduktiv, den är också väldigt farlig faktiskt. Jag måste, alltså, så här, det verkar som att ni alla ger en problembild av att så här, det finns en ganska låg bildning bland er gemene man. Man förstår inte riktigt den interna strukturen och hur politiska frågor drivs. Och du, Stefan, du som är opinionsbildare, hur skulle du säga att hur kan man få människor att ha en större kunskap om hur EU fungerar i praktiken? Ja, det tvivlar jag på. Det tvivlar du på? Ja, det tvivlar, aha, okay. Det tvivlar jag på. Därför att, det är så här att på slutet av 80-talet, då var väl 70% av de politiska partierna var emot EU. Socialdemokraterna, Centerpartiet, Miljöpartiet, Vänsterpartiet. Och sen så lämnade Ingvar Carlsson in ansökan 1990. Därför att han visste att han skulle förlora valet, men han ville lämna in ansökan till EU. Och sen har opinionen i riksdagen har svängt. Och nu är 100% av partierna i riksdagen för EU. Och de har väl inget större intresse av att berätta att det här är en överstatlig organisation. Man kommer att ta ifrån svenska folket allt mer av sina möjligheter till inflytande. Om vi tar till exempel i kommunfullmäktige, jag nämnt det här flera gånger, en normal föredragningslista i kommunfullmäktige. 60% av ärendena, vilken kommun som helst i Sverige alltså, 60% av ärendena kommer ifrån EU. 30% kommer från statsmakten. 10% kommer ifrån kommunen själv. Och 0% kommer utanför centralorten. Mm. Och det är så svenska folket vet inte om det. Och tyvärr inte de politiska partierna heller. Mm. Därför att problemet i Sverige, och när jag ändå har ordet, det är Sveriges riksdag. Mm. Det är där okunnigheten är. Ja. Det är där vissa, det inte finns något engagemang. Okay. Men du poängterar det här med just riksdagen och att 100% av partierna är för EU. Det är ju någonting som ni inte är i AFS, Andreas. Nej, precis. Har du någon tanke? Jag tänker väl så här, alltså, om man kollar på Sveriges möjligheter att påverka EU, så kan man konstatera att Sverige har 21 mandat av 705, alltså runt 3%. Om man säger så här då, att alla svenskar skulle vara för en sak, vi kommer på att ja, men det här måste vi genomföra i EU. Då kommer vi där med våra 3% och tror att vi ska påverka och göra det som är bäst för Sverige. Det kommer inte att funka. Det enda som funkar om vi ska kunna återta självbestämmandet av vårt land, det är att lämna EU. Vi måste lämna EU. Men jag vill fråga i så fall, kanske Johan har mera koll på vad som skulle hända rent realpolitiskt. Vad skulle hända om vi lämnade EU, om Sverige gjorde det? För Sverige. Ser du också fram emot en ny mässa? Vad bra, för den 20 augusti kommer Svenska Bok- och Mediemässan tillbaka. Denna gång med temat yttrandefriheten och valrörelsen. Vi kommer att bjuda in samtliga politiska partier, små som stora, från riksdagen och utifrån, och vi ska ställa dem mot väggen. Vi ska kontrollera vilka som är för äkta yttrandefrihet, mänskliga rättigheter, demokrati och att du fritt ska få uttrycka dina åsikter. Vilka är för censur, tabubeläggning och kontroll av åsikter? Vi ska få dem att bekänna färg. Vi ska också kontrollera vilken typ av valrörelse vi har framför oss. Kommer det bli valfusk eller inte? Kommer den gå i demokratins namn eller inte? Det kommer bli oerhört spännande, och vi siktar på att bli 2000 personer. Så kom till Svenska Bok- och Mediemässan den 20 augusti i Stockholm. D-
Det beror ju lite grann på vad vi faller tillbaks på. Om det blir ett EES-avtal som Norge har, om det blir något motsvarande det Storbritannien har, eller om det blir något ytterligare tredje, eller om vi ska liksom klippa alla band, höll jag på att säga, och inte ens ha ett handelsavtal. Så det är svårt att säga. Nu finns det ju en prototyp i form av Storbritannien. De har lämnat, man kan följa en kanske inte lika snårig väg som de gick, men ändå, det finns en väg ut. Men vad som skulle hända är väl förmodligen att näringslivet skulle nog bli lite svajigt och skakigt. Man skulle bli rädd för en inre marknad, man skulle bli rädd för att det blir olika regleringar och att det blir svårare att exportera och så vidare. Men det som också skulle hända är att vi skulle få mer demokrati. Så det får man ju vikta mot. Liksom, det är ju penningfrågorna kanske, på ett mer kortsiktigt sätt i alla fall, mot inflytande, självbestämmandet. Mm. Det är där det står och väger. Ja, jag tänker, man har ju sett lite utomlands med Brexit till exempel. Jag tittar på dig, Andreas. Vet du, gjorde det någon reell skillnad för Storbritannien i det fallet, om man tittar utomlands? Ja, alltså, nu hade ju Brexit den här snoriga vägen, och sen har vi haft covid som har kommit på det, och nu har vi det här med Ukraina. Så det är väl svårt kanske att dra några slutsatser för exakt ekonomiskt vad det hade för effekter på Storbritannien. Men man kan väl i alla fall konstatera att det hade inte de stora negativa effekterna som globalisterna varnade för. Mm. Och vad säger du, Göran? Jag tänkte säga något lite annat. För att den här frågan om självbestämmande och överstatlighet, den tycker jag hänger samman lite grann med hur människor som bor, som lever, de här som man kallar globalisterna, och det här multikulturella internationella multikulturella entouraget lever. Och jag har själv levt med, jag har en partner som har jobbat för FN och för EU i 15 år. Och jag har farit med runt om tvärs om hela jordklotet. Och så jag har lite inside information. Så att det tycker jag är, om jag bara ska ge några sådana här snapshots, så är det alltså en människo, jag ska inte säga människoart, men en typ av, jag vet inte om de är medborgare, de är ju knappt det, för de har ju, nästan alla har en väldigt, väldigt, ska man säga, nedlåtande inställning till sitt gamla hemland, och de tycker mycket mer om Vietnam eller något annat exotiskt land. Det är där de känner sig hemma, utan att de talar språket, förstår kulturen eller något annat, utan de känner liksom den här, och det är ju också sånt som man känner vibbar från gammal kolonialism och gammal imperialism. Så att det här internationella jetsättande entouraget, det är liksom en art som lever liksom sitt eget liv, va? Och de har oerhört mycket pengar. Jag kan ge ett exempel på det här om ni vill se inifrån. Att man har till exempel, man tjänar så mycket pengar, och det är skattepengar från väst, va? Det är vanliga människors skattepengar. Man tjänar 100 000, och sen betalar man kanske 3% i skatt, om man betalar någon skatt alls. Och sen hyr man väldigt flotta hus eller lägenheter i Hanoi, i Vietnam och så vidare. Och de subventioneras då våldsamt genom EU eller genom FN, va? Så man betalar bara en spottstyver av kostnaden, va? Och sen så de som hyr ut tjänar väldigt mycket pengar, men det är inte de som hyr, de rika människorna, som betalar. Och det intressanta är också att de som hyr ut är samma människor som de som hyr, va? Alltså, för att man tjänar väldigt mycket pengar, vad ska man göra av alla sina pengar? Jo, då köper man fastigheter runt om i världen, i storstäder helt enkelt. För att man investerar helt enkelt sina pengar, som sen hyrs ut till andra människor som tjänar lika mycket pengar. Och de betalar bara 10%. Så att det här är liksom ett ska man säga, ett självspelande elitpiano helt enkelt, där den här typen av jetsättande klass göder sig själva. Och det här är något som vanliga människor som går till jobbet varje dag inte har någon susning om, va? Och jag säger ju det här till min partner, va? Att vi lever ett liv som gamla kolonialister. Och för 10 år sedan så vägrar hon erkänna att det var sant. Men för 2 år sedan så gav hon med sig helt enkelt. Så att jag har tagit väldigt lång tid att övertyga henne. Utan nu erkänner hon liksom det här. Men det är skitsamma, va? Det här är alltså en typ av en människoart, en människotyp som normala människor inte har någon aning om. Som berikar sig kolossalt
på skattepengar. Och sen kan man ju då fråga sig, vad gör FN? Vilken positiv inverkan har FN på de olika länderna? Vilken positiv inverkan har EU på de olika länderna? Bara för att knyta ihop det, du menar alltså att de här typ, vad är det, jetset-eliten som du säger, är de som driver EU? Bara för att förklara ja, precis. Det. Ja, det, och de som driver FN. Och de lever ett liv och de köper skattefria bilar. Och jag brukar säga det till min partner att ja, det är bra att vi köper skattefria bilar, för vi tjänar ju så lite liksom. Så att jag försöker skoja om det. Så men, det här är, det här. Stefan, är det här en vad ska jag säga, samhällsbild som du delar, eller är det, har du en annan uppfattning? Ja, alltså jag har ingen erfarenhet av det där. Jag bor ju på landsbygden i Sverige. Ja, just det. Just det. Ja. Men jag skulle vilja säga en annan sak om det, när det gäller att gå ur EU. Därför att när man gör opinionsundersökningar så är det väldigt, inte särskilt många som vill gå ur EU längre. Det, jag tror att siffran ligger på 13% eller någonting sånt. Men så gjorde man i Danmark en opinionsundersökning och så ställde man frågan så här. Om man inför en gemensamt nordisk gemenskap och nordiskt statsförbund med suveräna stater, då visade det sig att en majoritet av danskarna ville lämna då EU till förmån för en nordisk gemenskap. Och då gjorde man en undersökning motsvarande i Sverige då, som jag delvis var deltagare i då, som finansiär och så. Och då blev siffran att 43% vill lämna EU i fördel att gå med i nordisk gemenskap. 36% vill stanna kvar och resten vet ej. Det får ni räkna ut själva hur många det är procent då som vet ej. 43 ville lämna. Jag ringde till Sveriges Radio vid den här 2019, den här i valet i EU-parlamentet, och sa att det här är intressanta siffror. Men det vill inte Sveriges Radio förmedla. Det här är alltså en stor fråga, för att skulle vi kunna enas i Norden om en gemensam linje för ett nordiskt, då hade vi kunnat få en majoritet. Det finns ett problem kvar. Och det är, vill de övriga nordiska länderna ha med Sverige? Men jag tänkte, jag måste ändå fråga, vi har ju redan ett nordiskt råd också som har funnits längre än EU, eller hur? 1952. Ja, exakt. Johan, vad kan du... Nej, men det Stefan säger, jag kan ju bekräfta att sådana undersökningar har gjorts, och inte bara en gång utan flera gånger, och i alla nordiska länder, och siffrorna ligger runt där mellan 40, de växlar mellan 40-51% för Norden, till fördel, alltså till fördel för Norden, men på bekostnad av EU-medlemskap då, eller fortsatt EU-medlemskap. Och det trots att det inte finns en diskussion i samhället. Alltså det är en icke-fråga. Mm. Nordiska rådet är ju inte överstatligt, det är ju ett mellanstatligt samarbete, alltså parlamentariskt samarbete mellan de som sitter, 20 riksdagsledamöter i Sveriges riksdag, 20 i Finland och så vidare. Så vidare. Och det är ju mycket att man dryftar olika gemensamma frågor. Och de beslut man fattar är ju inte beslutande i egentlig mening, utan att man går fram till regeringarna med olika förslag och sen får regeringarna svara eller förhålla sig hur de vill till de där förslagen. Just det. Så det är ju inte reell beslutande makt på det viset som EU är. Men det hade kunnat vara. Men det hade förmodligen krävt direktval till något nordiskt organ, för annars så blir det liksom inte taget på allvar på samma sätt. Just det. Men det finns ju en folklig opinion. Man skulle liksom kunna odla det spåret om man ville. Och då tror jag det är ändå viktigt att det här nordiska har någon typ av frihandelsavtal med EU. Om näringslivet och allmänheten tror att det kommer bli dyrare att exportera, allting kommer bli svårare, så tror jag de kommer att tveka. Men om man har ett frihandelsavtal, då tror jag man får med sig befolkningen. För EU började som ett frihandelsavtal, men till exempel ditt parti, Andreas, går ju till val på att det är så här... EU börjar inte som ett frihandelsavtal. Sverige hade frihandel på export med sin exportindustri på 1960-talet. Vi hade inga tullar överhuvudtaget. Det är någonting man har hittat på efteråt, att vi inte skulle kunna sälja våra varor. Det ligger nämligen i kapitalismens intresse att sälja till varandra utan handelshinder. Så det är ingenting som vi behöver vara rädda för. Ja, okej, då ber jag om ursäkt att jag har fel. Nej, behöver ursäkt. Jag har köpt den här beskrivningen då. Ja. Men då har jag lärt mig någonting nytt också. Mm. Men jag tänkte säga det, Andreas. Ditt parti går ju till val på att just så här, med någon typ av slogan om att vi varje dag förlorar mer och mer makt från Sverige som suverän statsbildning till EU då. Hur skulle du beskriva att maktförhållandet ser ut mellan EU och inte bara Sverige utan dess medlemsstater överhuvudtaget?
Ja, nej, men det är ju, som vi har varit inne på här innan, det är ju en överstatlig organisation. Och lagar som beslutas i EU, de står ju över svensk lag. Mm. Så vi kan ju liksom inte säga nej, vi vill inte vara med på den här lagen, vi tycker den verkar dum. Hur skulle du vilja att ett gynnsamt europeiskt samarbete såg ut? Nej, jag tror väl inte att vi ska skapa någon ny överstat, eller tycker väl inte att vi ska skapa någon ny överstatlig organisation med de nordiska länderna. Vi har ju haft samarbete innan utan att behöva ha någon överstatlig organisation egentligen, utan det har ju skett på bilaterala avtal eller överenskommelser då. Så det är den typen av mera liksom länderna internt mellan varandra som den typen av överenskommelser som ett europeiskt samarbete bör bygga på, ja, menar du? Ja, det menar jag. Är det, Göran, vad, håller du med om det här, att det skulle vara mer gynnsamt eller? Ja, jag tror jag passar på just den frågan. Jag vill återknyta till vad Stefan sa, det här med att man ibland lägger fram det som att EU har gjort det möjligt för oss att handla med andra länder. EU har gjort det möjligt för oss att resa och bo i andra länder. Så är det naturligtvis inte, va? Men det finns en annan aspekt med det här, och det är att man från EUs håll kan säga till exempel att när vi inte har några gränser så kan barnen läsa, studera i Irland, och så kan de åka hit och de kan åka dit, och vi kan resa och vi kan njuta av den här typen av globalistiskt liv. Men det intressanta här, det är att de som gör detta och de som njuter av att man kan ringa gratis från Moldavien, ni vet va, man kan alla de här internationella finesserna, det är ju den lilla klick, de få procenten som sitter i, som befinner sig inom de här miljöerna. Va? Normala människor, de skickar inte sina, faktiskt, det låter jag kanske som en bonde från landsbygden, men normala människor, jag tillhör dem också egentligen, va? Fast jag fart runt som en dåre överallt. Normala människor, de växer upp i Västerås och de har barnen, de går där kanske flyttar barnen till någon angränsande ort. Där finns en kyrkogård där de gamla föräldrarna och farföräldrarna ligger. Där kommer man själv att ligga en vacker dag. Va? Och man går på ett universitet i närheten och man lever och dör i ett land. Och kanske till och med i en region i ett land. Va? Så hela det här, den här jargongen om att vi nu kan resa liksom fritt och EU är så fantastiskt för det möjliggör den här typen av livet. Det är helt enkelt något som bara en ytterst liten procentdel av befolkningen njuter av och som bara en liten del av befolkningen vill leva som. Va? Och det här är oerhört viktigt för den här retoriken är stenhård överallt. Va? Du kan läsa i Irland, du kan ta din PhD i Kanada. Okej, det gör några. Va? Men man ser om sitt eget hus helt enkelt. Medan majoriteten lever och dör i Danmark eller Norge eller Finland. Jag tycker det är viktigt. Vilka är det majoriteten man talar för? Nej, det gör man nästan aldrig. Va? Man talar för sig själv. Du hade något du ville. Ja, jag vill bara tillägga det att lite som du missade att göra också. Det är ju faktiskt att kriminella har ju fått en möjlighet att röra sig mellan länderna också. Fri rörelse och kriminella, ja. Ja, alltså vi ser ju entreprenadmaskiner som blir stulna och åker utomlands direkt över dagen. Och det är ju ett jätteproblem som har uppstått där. Ja, ja. Mm. Jag tror siffrorna säger att 1% av alla europeer flyttar per år. Alltså det är 1%, i USA är det 2%, så det är inga jättemassor av människor som rör på sig. Och det är inom egna landet alltså vi snackar om då. Ja. Det är inte mellan länder. Men den här procenten då, och bara inflika, den här procenten som flyttar, det är också de som har bara ett knapptryck ifrån att publicera sig i de stora tidningarna helt enkelt, eller Sveriges Television. Mm. Så att, jag tycker det här är ett enormt demokratiproblem som man liksom inte låtsas om. Det är ytterligare en sån fråga som man sopar under mattan. Va? Och om man då inte håller med om detta så blir man lite vänligt betraktad som okunnig. Och du kommer säkert att förstå snart att du ska skicka dina barn till ett annat land och så vidare. Va? Det är en globalistisk agenda som bara tilltalar globalisterna faktiskt. Johan, det här stora EU-projektet, vad innebär det egentligen för svenskens demokrati? Alltså, jag skulle säga att EU är en blivande kejsarstat, fast utan en kejsare. Jag skulle vilja påstå personligen att för att man ska ha demokrati så måste man kunna dela språk och i viss mån världsbild, i någon bemärkelse världsbild. Jag skulle säga att EU-medlemskap och demokrati är helt de står i motsatsförhållande till varandra. Vi kan inte ha demokrati och EU-medlemskap samtidigt. Vi kan ha demokrati eller EU-medlemskap. Men sen har jag också en liten speciell syn på demokrati. Jag anser ju att, som Aristoteles sa i sin tid,
Om du vill ha demokrati så lottar du folk till beslutande församlingar. Har du val, då är det aristokrati. Så jag anser att vi har aristokrati i Sverige idag. Vi har aldrig haft demokrati. Vi behöver införa demokrati däremot. Intressant. Och då lyfter man det då och tänker, ska man lotta medborgare till beslutande församlingar, då behöver man ju ha en språkgemenskap, annars kan man inte kommunicera i en sån här församling. Så EU-medlemskap och lottning till exempel, det är ju fullständigt otänkbart. Men slutligen då, vad är det EU-projektet, det brukar beskrivas som att så här, det finns till för att driva EU, eller Europa till att bli någon så här Europas förenta stater. Är det som är uppsåtet med EU och kommer det att lyckas, tror du? Bara kort svar. Jag tror att det är uppsåtet och det kommer att lyckas om inget plötsligt händer. Okej. Okay. Delar du den här bilden, Göran? Förlåt? Delar du den bilden som... Ja, jag är enig med den bilden faktiskt. Ja. Stefan, du nickar. Andreas, nej, är det... Jag delar inte bilden. Du gör inte det? Nej. Kort då, och får du debattera. Det är helt rätt som Johan säger, att det är, uppsåtet är en federativ stat, alltså en överstatlighet. Men jag tror inte de kommer att lyckas. Nej. Jag tror att de, för allting EU gör egentligen är ett misslyckande. Precis allting de sysslar med så misslyckas de. Men de har så fruktansvärt mycket pengar och stort självförtroende, arrogans, överlägsenhet, så att folk tror att de lyckas. Just det. Det får bli sista ordet. Det var jättebra sista svar, måste jag säga. Tack så jättemycket för att ni var här. Tack så mycket. Ser du också fram emot en ny mässa? Vad bra, för den 20 augusti kommer Svenska Bok- och Mediemässan tillbaka. Denna gång med temat yttrandefriheten och valrörelsen. Vi kommer att bjuda in samtliga politiska partier, små som stora, från riksdagen och utifrån, och vi ska ställa dem mot väggen. Vi ska kontrollera vilka som är för äkta yttrandefrihet, mänskliga rättigheter, demokrati och att du fritt ska få uttrycka dina åsikter. Vilka är för censur, tabubeläggning och kontroll av åsikter? Vi ska få dem att bekänna färg. Vi ska också kontrollera vilken typ av valrörelse vi har framför oss. Kommer det bli valfusk eller inte? Kommer den gå i demokratins namn eller inte? Det kommer bli oerhört spännande och vi siktar på att bli 2000 personer. Så kom till Svenska Bok- och Mediemässan den 20 augusti i Stockholm.